Dörr stänger. Dörr öppna. Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det fredag, klockan är 10:15. Jag ska börja dagen med att åka till stallet. Jag har lite tidspress för att alltså, det står att det ska regna nu på vissa appar. Och på vissa står att det ska regna vid 12. Så att jag har en och en halv timme på mig. Jajamän, gud vad härligt. Jag vill inte rida i regn. Nej, för jag vill gärna vara i paddocken. För att det är varmt i ridhuset här på sommaren. Eller det är inte så mycket sommar längre. Det är en sak som är säkert, men vi ska rulla. Ska vi se, kan jag ställa det här kanske? Alltså det finns ingen bra ställe att ha kameran i bilen här. Uppdatering om Meffe. Jag har ju uppdaterat mycket. Ni får följa mig på Snapchat, för där, alltså jag lägger upp så mycket hela tiden. Bara massa random shit om mina dagar. Men där har jag uppdaterat hela tiden om Meffe då. Meffe och en annan röker ihop med varandra. En ny hästhagen. För typ, gud, alltså jag har verkligen insett att jag har sån dålig tidsuppfattning när saker sker. Typ när jag ska berätta om någonting som så här hände för många år sedan. Alltså jag har ingen bra koll på tidsspann när saker har hänt. Och nu är det här nyligen liksom. Jag vet inte när det var. Är det en vecka sedan? Är det två veckor sedan? Jag har ingen aning. En och en halv kanske. Något sånt där. Nej men det var förra veckan ju. Nej, jag minns inte. Alltså ni märker, jag har ingen tidsuppfattning överhuvudtaget. Jag bara lever i nuet. Nej, men han blev skadad. Jag kom till stallet en dag och ser honom stå på tre ben i hagen och blödde från ena benet. Och då visade det sig då att de hade rykt ihop. Som kan hända liksom. Det är när man släpper ihop med nya. Det ska vara alltså ranguppdelning och sådana där saker. Han hoppade ju in på tre ben. Jag bara, nej, nu är det kört. Han kommer stå på boxvila i 3 veckor för att han kunde inte gå. Men alltså, han har mirakulöst blivit bra. Det är helt sinnessjukt vad fort det gick. Bara från liksom dagen jag upptäckte det till dagen efter så gick han rent igen. Han var bara halt den dagen egentligen, bara några timmar egentligen. För då lät jag honom stå inne några timmar på boxen för att vila upp sig. Det var även skitvarmt ute när det hade hänt liksom. Så ville jag inte att han skulle stå ute i solen. Så fick han vila. Och sen när jag kom och kollade till honom sen några timmar senare, så var han ren och fin och sådär. Så det var jätteskönt. Men då fick han ju stå i en egen hage några dagar, så att han fick vila upp sig liksom. Nu får vi se om ni glider här. Det får ni inte göra. Vi har tagit det lugnt sen dess. Men nu i måndags började jag sätta igång honom igen. Han har ju då 2 sår, men de är väldigt fina. Jag har inte behövt ta ut veterinär. Utan det har varit, det var inte så illa som det såg ut. Men liksom det var allt blod. Jag bara såhär, okej. Nej, men det var lugnt liksom. Så det är skönt, han har 2 sår på benet. Och de läker jättefint. Jag rengör och det är liksom skorpor och så nu. Så det är jätteskönt. Så jag har börjat sätta igång honom nu i alla fall. Så att i måndag så var det skritt och trav. Tisdag la jag in lite galopp. Och nu är vi typ good to go egentligen. Så det känns så skönt. Jag blev så stressad. Alltså, alltså när det händer någonting med ens pälslingar. Alltså det är fruktansvärt. Alltså jag bara grät och grät när det hänt. Och var så stressad och orolig. Ja. Nej, så det har hänt. Har det. Sen, vad mer? Idag så är det ju då fredag. Carl förlorar på söndag. Men han jobbar denna helgen. Så att vi ska fira honom lite idag. Så vi ska göra sushi. Jag ska göra sushi, han ska nog köpa sushi. Han tycker om min sushi jag gör, men det är hans födelsedag. Så han får gärna köpa någon trevlig fin sushi. Och så köper vi med lite edamamebönor. Jag kan ju inte äta gluten, så då har jag liksom hittat en bra sushi jag kan göra själv som är svingod. Med de ingredienser jag vill ha, så jag gör gärna egen. För det finns ingen att köpa som jag gillar eller kan äta. Så det ska vi göra. Jag har köpt presenter till honom som han ska få idag. Ja, och sen så ska vi bara ha det mysigt ikväll. Vi ska kolla på en film. Vi ska kolla på Dune 2. Så det ser vi fram emot. Vi har ju sett 1:an och det var jättebra. Så vi ska se 2:an. Vi har köpt chips och snacks. Och vi ska faktiskt öppna ett bubbel som vi fick när vi gifte oss. Som vi skulle öppnat då på 1-årsdagen. Men då var ju vi utomlands. Så att vi tänkte, ja men då gör vi det nu ikväll.
Drick lite bubbel, sushi, film. Ja men alltså så mysigt, så mysigt. Jag försökte få Carlo att vilja gå ut och äta med mig, men han gillar inte riktigt att fira sig själv så mycket och göra en stor grej av det. Han går gärna ut och äta liksom på någon restaurang någon annan dag, men inte när det är födelsedagsrelaterat. Nej, det heter ju, han vill vara hemma, så det gör vi. Vi har ju också en uppdatering, vi har ju bokat en resa jätte så spontant, för att Carl är ledig en vecka i början av september här nu. Och då kom han på idén att man ska inte åka utomlands. Och jag bara, ja det ska vi, det är klart vi ska. Så det ska vi göra, vi har bokat Palma, Mallorca. Vi har ju varit på Mallorca tidigare tillsammans förra sommaren. Men vi har inte varit i Palma tillsammans. Han har varit där tidigare och jag har också varit där tidigare. Jag var där och fotade en kollektion för Naked. Men jag har inte varit på liksom semester i Palmaområdet. Så dit ska vi, så det ska bli svinkul. Jag ser så mycket fram emot att få lite sol nu är det sista innan vintern kommer. Så det ska bli superhärligt. Det ser jag så mycket fram emot. Så vi åker den 31, kommer hem, vad är det, den 7 tror jag, så en vecka. Så det blir perfekt. Jag ser så mycket fram emot det här. Och det är inte långt kvar nu, alltså. Det är en vecka imorgon tills vi åker. Hej Maffe. Det kom några droppar på rutan när jag körde hit nu. Så vi får se om det börjar regna innan jag är redo att rida. Då blir det ju, vad heter det? Tjena killen, det blir ridhus för mig i så fall. Jag tänkte hoppa lite nämligen. Bara något litet lätt så för att komma igång nu när han har... Nej, du har varit lite ledsen i benet. Och då tänkte jag att jag skulle lägga fram i paddocken. Men tänk om jag sätter fram det och så börjar det regna. Det är inte så kul med FN. Nej, det är inte så kul. Ska du följa mig upp eller? Ska du följa mig upp? Ja. Ja, som vanligt klia. Ja, så gussigt. Ja, så gussigt. Det var så duktig idag. Vi har hoppat den här kombinationen. Jag tror det var typ 3 galoppsprång emellan, så är en oxer där. Ja, lite enkelt så. Den ligger på, ja, vad är det, 60 på den. Och den ligger typ, vi kan kolla, hoppar inte så högt här. I och med att det är första hoppningen efter han fick såret, sådan. Ska se vad den har slutade på. 50... 60, ja men ish 70 bakbommen där. Och sen nu avslutar det på att bara komma från höger varv, men tidigare hade jag den jämn hög, så jag kom från båda hållen där. Ja, så duktig. Så nöjd, det var roligt tyckte han. Ja, det känns skönt, för att nästa vecka är det hoppträning igen, och förra hoppträningen jag var med på, det gick så dåligt. Jag fick så dåligt självförtroende. För att det var mycket i huvudet som jag bara inte kunde släppa. Så att jag tappade allt självförtroende i hoppningen. Sen blev jag Meffe skadad. Så jag missade nästa hoppträning. Och sen, ja nu då. Kan jag vara med igen. Nästa vecka. Så jag ser fram emot. Så det känns skönt nu att jag hoppade det här. Och det känns roligt och bra liksom. För att förra träningen jag var med på. Alltså det, jag grät. För att det var så mycket i mitt huvud. Jag kunde inte koppla av och fokusera på det jag skulle göra. Och då blev allting bara så himla knasigt. Och det är så här, det är ju det. Jag har ju berättat för er liksom med alltså ätstörningen och det där. Och det är alltså väldigt svårt ibland att... Gud, jag blir typ tårig. Det ska inte bli här nu. Jag har haft en bra träning här. Nej, men alltså det blir ju lätt så att man... Jag kan liksom inte släppa det och tänka på annat. Det blev så jobbigt då den träningen, för att stallet har alltid varit min frizon där jag inte behöver tänka på alla mina problem jag har privat. Så här kan jag bara komma och vara något annat liksom, om man ska säga. Och då den träningen så kunde jag inte fokusera på träningen. Och då blev jag så ledsen av musiken på mig själv. Ja, men det är bara att resa sig upp igen. Så är det.
Och ja, jag är nöjd att det gick bra idag. Ja. Kul. Nu ska jag plocka undan här. Ska jag ha en singo. Gud. Vad gott alltså. Swish, swish. Nu ska jag ta och göra rent hans sår. Så jag kan visa er lite vad jag använder. Jag har ju de här sårtvättarna som jag köper på apoteket. Sårskölj. De har jag använt tidigare när han har fått sår. De är väldigt checka för att det är 8 stycken 30 ml. Som ser ut så här. Så att jag använder en sån per tvätt. Så att det är väldigt gött. Så slänger man bara en sån. Vad jag använder för att rengöra bomull. Eller en kompress eller någonting sånt där. Nu håller jag bomull. Och sen använder jag zinksalva för skydd mot flugor och sånt här vid såren. Och det funkar svinbra. Han hade ett sår för ett litet tag sedan, typ en månad sedan, som verkligen så här, ett hål in som egentligen då är värre än vad jag har nu, men då han blev inte halt eller någonting av det, bara lite varm runt området, men i alla fall. Så att det var egentligen på så sätt värre för att det var djupare än vad han har nu. Och då använde vi det här, precis som jag förklarade. Alltså man ser inte ens vart det var någonstans nu. Det är förvånansvärt hur bra det har läkt. Han har väldigt bra läkkött verkar som. Så nu så ska jag göra det. Jag har fått med en dusch. Karl har varit och fixat käk till oss. Jag skulle haft en macka men det var slut på det glutenfria, vad heter det, brödet. Så det får bli sallad till mig. Men det är gott i mig. Ni ska få en liten reading update på vad jag läser just nu. Okej, så ni vet ju att jag håller på att läsa Throne of Glass-serien. Jag har ju läst The Assassin's Blade, Throne of Glass, Crown of Midnight, Heir of Fire och Queen of Shadows. Så de fem första har jag läst. Och nästa i serien är ju Empire of Storms och Tower of Dawn. Och jag har ju tänkt att jag ska göra en tandem read på dem. Och jag har laddat ner på Kindle så att jag har allting redan i. Det är liksom en bok för båda böckerna om ni förstår. Så att det är asgött. Men de här har jag ju liksom läst. Ni måste sätta er där, det var för högt upp. De här, jag har läst de här första fem, bara sträckläst de här och inte haft något annat emellan. Och det blir rätt heavy, alltså det är som heavy stuff liksom. Och nu kände jag bara, nej, innan jag ger mig in på tandem, då behöver jag läsa något lätt. Alltså så här, tänk er typ att man kollar på någon hardcore fantasyfilm och sen så sätter man på Barbie sen för att man behöver bara något lite så här lättsamt så. Det är det jag känner just nu. Så att jag har dratt igång och börjat läsa The Selection. Jag har haft ettan och tvåan i min bokhylla i säkert 6 år eller någonting. Men jag har aldrig, eller jag började läsa den här för många år sedan. Bara några kapitel. Men jag minns ingenting typ. Men nu har jag då börjat med de här. Så jag började idag, har läst 100 sidor. Så jag ska fortsätta läsa den nu. Och det är så här nice, bara något simpelt, enkelt. Man kan bara säga la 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 la, det är bara så enkelt. För när man läser en fantasy, hjärnan jobbar ju liksom. Jag har även beställt resten av böckerna i serien. Så de kommer på måndag. Det är väl 3 böcker till. Jag ska läsa den här serien nu innan jag åker utomlands. Så har jag hela nästa vecka också på mig så jag kan läsa ut dem. Och grejen är att alltså, vissa har typ så här sagt att jag bara borde läsa de 3 första för att det handlar om den första personen, eller vad ska jag säga, huvudkaraktären i första, är med i de första 3 böckerna. Och sen är det någon annan människa. Men grejen är att jag har så svårt att inte läsa en hel serie när jag väl har börjat. För det känns, då har jag inte kompletat den. Så även fall är någon annan människa, jag får läsa det. Så är det bara. Så det är det jag läser nu. Och det var så kul, för när jag gick in på Goodreads igår och kollade lite reviews inför att jag funderade på att jag skulle läsa den här. Då var det så många som hade läst den för jättemånga år sedan och sen så gick tillbaka och återläste den och gjorde en ny review. Alltså de bara, pissade på den här boken, eller rent ut sagt, och bara, åh, den var så dålig, alltså hur kunde jag ha läst det här 2012? Det skriker Hannah Montana, alltihop. Och jag bara så här, nej men, jag håller på att leta efter en tröja, det är därför jag går runt här. Jag bara, nej men det är precis det jag behöver. Jag behöver något litet Hannah Montana-vibe i mitt liv. Alltså bara något så här, något enkelt, lite lovey-dovey, simpel uppbyggnad av världen. Ja. Här håller Karl på
Men vilken serie är det? 151-serien. Wow. Det är snart en master. Du har ju alla korten förutom nu har du ju nördat in det och du ska ha i reverse och grejer exakt. Ja, men det är för att jag ska få master set. Du ska ha ett master set. Mm, det är inte alls många kvar. Vilket är din favoritkort då? Som du har här då? Jag vet inte, jag har ju alla. Jag har ju dem alla. Det är bara att jag måste ha. Ja, men vilken är favorit? Favorit? Mm. Den är dyrast. Charizard. Mm, här, nej, den är cool. Ja. Eller Pikachu. Jag gillar typ den mest. Psyduck. Mm. Och Pikachu. Mm. Så om någon vill köpa den så är det bara att kontakta mig sen. Slide in the DM. 15 000. Åh, oh, jisses alltså. Och frågan är hur mycket pengar du har lagt på de där korten. Men när jag får master så är den... blir den värd mer bara för att det är master set. Ja, oh, så är det kanske. Nu ska jag sätta mig och läsa. Carl kunde inte vänta med bubblet. Jag måste hinna bli nyttig till imorgon när jag jobbar. Ja, det är klockan. 17. Ja, men det är lugna pukar. Ska jag skjuta den? Nej, då blir katterna ledsna. De kommer bli rädda nu när poppar. Ja. Hej! Wee. Here you go. Tack, tack. Då ska man ju hålla här nere om man är en fin dam. Mm. Skål. Skål. Ja, det här är ett lite lättare bubbel. Jag har lite svårt för bubbel vanligtvis för att det är så mycket. Det här känns mer bara vin med lite bubblor. Ja, det är precis det det är. Vin med lite bubblor. Men du vet vad jag menar, typ, är det prosecco? Och som jag sa väldigt... Eller jag tror att det är torrt. Det är fint på det torra och inte torr. Det beror på vad man köper. Den här är ju inte torr. Nej. Gud, jag måste nästan ta en bild på den här för att den var god alltså. Är... gott, gott, gott. Läser lite grann. Jag är 220 sidor in. Nu ska jag påbörja lite här med sushin. Jag ska... skölja riset här nu några gånger tills det är klart vatten. Så ska jag börja sakta men säkert börja skära upp grejer. Och så här, det tar ett litet tag att göra sushi. Men jag tycker inte att det är svårt. Alltså, jag har gjort det många gånger nu. Så att jag vet ju om vad jag gör. Men det tar ju som sagt lite tid. Det är ju lite pilligt och sådär. Men jag tycker det är lite trevligt ändå. Så kan man kolla på några YouTube-video nu. Jag har ju förgått en lite bubbel jag kan dricka medan jag gör. Carl, du skulle du beställa eller? Yes. Yes. För jag tänker, jag ska ju fan göra lite nigiri avokado, så det behöver du ju inte beställa då ju. Carls sushi har kommit här. En liten mix, sen kommer han ju få mig också. Jag har gjort massa sushi. En rulle är i kylen. Men sen så har jag gjort massa såna här avokado nigiris. Och sen så här har jag skärt upp en av rullarna. Och så ska ju Carl få sin present av mig också. Han är iväg och köper lite dricka här på affären. Lite läsk. Nu kommer han. Nu vill man ta de trollen. Din mat har kommit. Ja, jag såg det. Ja, jag tog. Ja, jag tog emot. Hur spänner man de här? Carl har fått sin present av mig. Jag ska gå med strumpor också. Eller det kommer jag göra faktiskt på jobbet. Ja, precis. Det är ett par Birkenstock. Han har pratat om att han vill ha ett par sådana till jobbet. Så då fick han ett par. Det var tur att jag hade rätt med storleken. Det är jättesvårt som med skor. Vissa skor är ju stora i storlek, vissa är små i storlek. Och här har vi all mat.
Kasper, Bubbel. Ska vi kolla på, ska vi dra igång filmen medan vi äter eller? Eller vad tycker du? Ja, den är lång. Jag kan börja förbereda. Vi ska kolla på Dune 2. Första var jättebra, tyckte jag. Så den kan jag varmt rekommendera faktiskt. Få se. Ja, titta. Wow. Snyggt med strumpa. Ja, det är det du kommer ha på jobbet. Ska du sitta med dem nu? Ja. Ja. Oj. Ja, du behöver ju gå in dem. Alltså filmen är 2:46. Det är långt. Men vi har mat. Vi har chips. Okej. Dom, dom, dom. Nej. Klockan är nu 10:30 och vi ska gå och lägga oss. Alltså vi har sett nu Dune 2. Grejen är, jag förstod inte ett skit. Det är sällan jag inte förstår mig på filmer. Men alltså jag hade så mycket frågetecken hela filmen. Jag förstod första filmen mycket bra. Andra filmen, alltså... Jag kan inte återberätta någonting om vad som hände. Men, nu så ska jag hoppa i säng. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med på den här vloggen. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!